Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschic och en till Pokémon-korts öppningsvideo i Twilight Masquerade den här gången. Och det här blir ju del nummer 3, va? Då vi möter de tre lagen grön, röd och blågrön. Lag grön fick ju 21, lag röd fick 19 och lag blå, det blir spännande, det blir nu då. Och här blir spännande, vi har inte fått en guldkort. Vi har fått det här, vi fick det här pink, vad heter de, Ace Rare-kortet för laget. Det räknade ens som 4 poäng för det var lite specialare. Jag hade inte räknat med i min vanliga poäng. Jag vet inte, jag var osäker om det här räknas som guldkortet. Men lite naivt tänker jag att nej, men det räknas inte alls som guldkortet. Det kommer vara ett här i sådana fall. Så vi får se, vi får se. Känns spännande i alla fall. Så vi bara rockar loss här. Och så räknar vi poäng eftersom. Och som sagt, jag håller räkningen på sättet som jag håller räkningen. Så får det bli vad det blir. Jag räknar säkert fel också. Det är fine. Där är vi kortet. Varsågod för den som vill ha den. Very epic. Och sen säger jag vatten. Nej, men det var inte vatten. Det där inte. Det var fel gissning den andra var. Okej. Venipede. Aaron. Vi har Sandshrew. Vi har Sandshi, let's go. Glalie, vi har en Kilowattrel. Brute Bonnet. Glimmet. Och vi har en Altart direkt. My goodness, vilken Altart också. Ooh, Probopass. Let's go. Altart direkt. Där har vi den på en 3-poängare. Väldigt tydlig hur den kan vara och hur epic den kan vara. Eller Altart. Ja, men det blir plus 100 där. Precis, ja, men det är bra. Så där har vi en 1-poängare också. Så det där blev totalt 4 på första packet. My goodness, vilken tur. Vilken start. Wow. Vilken tur start alltså. Jesus. Helt crazy. Kort först i kvarn där. Visar bara skärmen tvärt och sen säger jag eld. Nej, men jag tänkte electric. Vad tusan. Ah, ja. Polchageist. Vi har en... Oj, jag har långt ner. Ursäkta, hörni. Varum. Vattrell. Vi har en Volbeat. Vi har en Clefable. Tatsugiri. Farigiri. Gibrick. Snorlax. Där är Tinian, Orgipon. Alltså jag, ibland är det som att jag bara ger upp. Jag bara ger upp och uttalar namnen. Jag bara, det blir bra. Sorry hörni, jag ska göra bättre. Jag ska göra bättre ifrån mig, jag lovar. Hela det här packet kommer jag bara läsa helt rätt. På varenda en. Hur många tror mig? Kort. Varsågod. Borta för evigt. Och så säger vi vatten. Nämen. Gissa vad fel. Tangela. Clefairy. Shinx. Polchageist. Community Center. Iron Bundle. Robopass. Emolga. Vi har Walking Wake. Och vi har en Enamorus. Oh, okej. Okay. Det var en backfire bara, men det är den här. Oh, det var... Huh. Varför jag känner inte den här för? Jag trodde jag hade koll på min Pokémon lore. Men maybe I'm wrong. Probably wrong. Jag gillar Probably Pass-kortet. Den var cute. Very cute. Robo Pass. Kodkort. Först i kvarn. Borta. För evigt. Och så säger vi Electric. Jag hade fel. Goldeen. Sandygast. Greepy. Feebas. Jammin Tower. Glaceon. Diplin. Heracross. Fiona. Och en Zapdos. Du, vi bara plöjer. Det är crazy. Helt crazy. Där har vi en 7 poäng totalt. Huff. Kan det gå? Det tror jag. Det här kan gå. Den där Probopass gav oss mustaschen. Och då tror jag att det kommer gå bra. Kort. Very nice. Eld. Okej. Nu kommer det bli tur. Nu är det tur här. Vroom. Vattrell. Oops. Volpeat. Goldeen. Love Ball. Belly Bolt. Scorpede.
Där har vi en till sån där Ace Special. My goodness, det var inte illa alls. Och så har vi Shenshu och en Heatran. Wow. Där har vi den. Jag räknade som 4 poäng förut och det gör jag nu också. My goodness, vilken tur. Då kan det inte vara guldkortet ändå. Då är det också det någonstans. Spännande. Och Heatran var också fräckt, måste jag säga. Den var cool. Den gillar vi. Men det där blev 5 poäng till. Holy moly, vad bra. Holy moly, vi är helt uppe på 12 poäng nu. Kolla det där. Vilken grej, va? Nu, det här, det går bra för Team Blå. Det går så bra för Team Blå. My goodness. Kolkort, varsågod. Okej, okay. Och så sen vatten. What? Vatten. Vatten. Girafarig. Vulpix, jag hoppade så det är bra. Froakie håller upp lite längre upp, ska jag säga. Eevee. Chilovatrel. Sandslash, också en gammal favorit. Gen 1, när jag spelade gamla spelet. Lucian. Caretaker, nu ska vi se vad det blir för spännande här. Vi har en Palafin och en Sinistia. Sinistia. Okej. Den där turen varade inte länge. Det var ingen supertur där inte. Men det är fint. Vi ligger före här med Team Blå. Team 3. Heja Team 3. Heja Team 3 i kommentarerna. Där är vi. Där har vi kolkort. Varsågod. Epic. Och så gissar jag på Dark. Nämen. Rackans. Sandgast. Ursäkta. Där. Vi har en Dreepy. Feebas. Girafarig. Oj, jag kan inte läsa det där ordet. Varför inte då? Dubby inte snälla. Flut. Boomerang. Slurpuff. Vad roligt jag bara gav upp på den. Rillaboom. Glimora. Och en EX-kort. Där har vi den. Let's go. Let's go. Very cool. 2 poäng till. Wow. Wow. Där har vi den. Där har vi den. Okej. Vi gör våran grej, hörni. Det här går ju. Team Blå ligger bra till, kan jag säga. Kolkort. Varsågod. Borta för evigt. Vatten. Steel. Nani. Okej. Pantemp. Vi har en Slugma. Swirlix. Tadbulb. Darmanitian. Leafeon. Jag är så trött. Swanna. Puccina. Frostlass. Vi har också en foil. Frostlass. Very, very, very nice. Jag bara, what? Jag verkligen, det är så kul ibland när jag spelar in de här videorna att jag är så trött. Och så sen så bara, åh, oh, okej. Okay. Så ger jag bara upp. Vad roligt, det var en poäng där. Det var en poäng jag glömde bort det. Just det. Så la jag den åt sidan. Jag la ut den. Det är därför det blir så konstigt poäng ibland. Oh. Döm mig i kommentarerna. Gör det. Snälla. Oj, oj, oj. Kodkort. Varsågod. Holy moly. Gräs. Oh, what? It's a blessing. Det här är nu en blessing. En välsignelse. Det var Vulpix. En Froakie. Eevee. Pantemp. Perrin. Milotic. Ariados. Vi har en Leafeon. Vi har en Aggron. Och vi har en Iron Leaves. Iron Leaves. Very freaking cool med en Iron Leaves. Då har vi uppe på 17 poäng. Och det är 3 kvar. Bara det inte bara är rares i de här, så kommer, så är det väldigt ljust ut för lag blå, kan jag säga. Kolkort, varsågod. Borta med David. Och så säger jag electric. Nämen. Hopp. Så kan det gå. Så kan det gå. Applin. Blablabla. Litwick. Puccina. Glimmora. Snorlax. Morpeko.
Festival Grounds, Glalililil och en Walking Wake. Walking freaking Wake. Så ja. Uppe på 18 poäng. Två kvar. Vi har inte sett någon guldkort. Räknas det där verkligen? Den här Ruby Gold eller de här Ace Special. Det är kanske två sådana istället. Jag vet inte hur det funkar. Men det brukar alltid vara en guld. Vi får se. Kolkort. Det kanske har ändrats. Vad vet jag? Eld. Hade fel. Slugma. Swirlix. Tad Blob. Bulb. Applin. Kieran. Cramorant. Tsatsugiri. Tangela. Darumaka och Infernape. My god. Okej, hörni, nu blir det spännande för det är bara en kvar nu. Och antingen så har de ändrat det eller så hade jag väldigt tur att det blev den sista. Så 19 poäng har lag blå med tagit fel nu då. Så ska de vinna över lag grön, då måste de få någonting bra. Det är lika på EX. Så vi får se. Just det, nu blev vi alla så av, men jag ska säga. Kolkort, varsågod. Borta för evigt. Och vatten. Nämen, oj då. Nämen, oj då. Okej. Palossand. Vi har en Timber. Spinarak. Growlithe. Carmine. Heracross. Palafin. Tatsugiri. Conkeldurr och en EX Marcargo. Men du, då måste det vara så då. Vad skumt. Ha, där ser man. Upp, vi kommer ner till 21 poäng. Så det blir lika mellan grön och blå. Båda fick en sån. Och mycket epic grejer. Vad fick man annars för coolt i team 1? De hade ju en alt art där. Och så var det EXar och så var det... häftiga grejer hörni, men det var ju inte illa ändå. Många häftiga kort. Vad tycker ni om de här korten? Vad tyckte ni? Var det någon som var riktigt cool? Lämna kommentaren vilken era favorit var. Och det är ändå bra, det är nice. Vi kanske, jag kanske räknar fel. Räknar jag fel kan jag också skriva i kommentarerna. Skulle säkert inte förvåna mig. Jag spelar in den här videon ganska sent, men så kan det gå. Det blir epic. Hörrni, vi lämnar den här videon här. Tack för att ni tittar. Vill ni se mer Pokémon-kort här på kanalen, så lämna en like. Och så kanske det blir mer, va? Det kanske kommer mer sen i framtiden. Vi får se. Det ska vara epic i alla fall. Till nästa gång. Det är jag som Danno. Hej då!